Vi ska kolla på ett av de skärminspelningsverktyg som finns och som är gratis, ska vi också säga. Det som heter Screencast-O-Matic. Det här behövs inte laddas ner eller någonting, utan söker man på Screencast-O-Matic kommer man till den här sidan. Räcker att man börjar trycka på Start Recording. Se vad som händer. Så laddar den en liten stund. Jag spelar in en sak, så jag skulle bara ta bort det först. Och då ser det ut så här. Och det som spelas in nu på skärmen, det är allt inom den streckade linjen, ramen som vi ser här. Här kan man välja olika storlekar. Det här heter Full HD. Men vill jag göra en mindre grej så gör jag det. Eller om jag vill ha hela skärmen så gör jag det. Jag låter den vara på full HD. Och här nere ser vi att mikrofonen fungerar. Och här börjar jag spela in. Testa att spela in lite grann bara. Räkna den ner först. Och så kör vi. Så spelar vi in lite grann. Kan jag visa lite grann runt här. Får jag pausa om jag vill. Men vi säger att vi är klara där. Så jag trycker done. Och då kommer man till den här sidan och det här är vad man ska göra av med sin inspelning. Om jag ska publicera den på deras sida eller om jag ska publicera till YouTube eller om jag vill spara den själv någonstans. Och jag vill spara den själv. Lite andra val, vad jag ska ha för sorts fil, MP4, AVI eller någonting annat. Spara som MP4. Och så sen om jag vill skala ner den till mindre format, men jag vill ha full. Och så lite andra saker. Är jag nöjd där så sparar jag videon. Och jag kallar den för screen. Och sparar den. Så sparar den. Nu går det ganska fort här. Så ska vi kolla på hur det blev. Som ni ser så syns det bra här med musen när jag rör på det. Sen ser man också där nere, och nu har vi nästan inte se, men det står Screencast-O-Matic längst ner i hörnet. Det gör ju ingenting tycker jag. Men. Så det var ett verktyg som man kan använda. Och en sak att säga om det här också är att det här kan man spela in 15 minuter. Flera av de andra som Jing till exempel, det är ju 5 minuter som är max. Så det är ett bra verktyg.